Idag, lördagen den 29 oktober, var det invigning av muralmålningen på husgaven i hörnet av Lagerbergsgatan och Norra Drottningsgatan som gjordes av konstnären Carolina Falkholt till minne av Robert Strängen Dala Dahlqvist, känd som gitarrist i The Hellacopters och Dundertåget. God morgon Uddevalla var på plats och intervjuat bland annat arrangörerna, konstnären samt Roberts närstående. Jag kände inte Robert, som många av er andra som är här idag gjorde. Men jag vet att vi hade en sak gemensamt, Robert och jag, och det är att vi älskar röda rosor i alla fall. Så tack Robert, tack för allt du har gjort för musiken. Inte bara för oss här i Uddevalla och i Sverige, utan också runt om i hela världen. Så ett stort och varmt tack. Presentera dig. Anneli Högberg heter jag. Jag är ordförande i kultur- och fritidsnämnden här i Uddevalla. Yeah. Och jag heter Stefan Björling och är plan- och exploateringschef numera, men också tidigare centrumkoordinator. Okej. Okay. Och vad gör ni här idag? Vi är här för att titta på den här fina, fantastiska graffitimålningen av Carolina. Och det är invigningen den idag. Och det är ju den som heter Dala då, från vår kända världsartist. Och varför kom idén? Jag kan säga att idén kom ifrån folket som la fram det här, presenterade det här förslaget till oss politiker. Och vi har jobbat med det ett bra tag för att hitta en bra väg. Och så har det tagit några år, men äntligen nu så har vi tagit beslut om att få den här fantastiskt fina målningen här i Uddevalla. Ja. Men varför ni väljer det just på den här vägen, alltså mitt i centrum? Det finns en väldigt klok tanke tycker jag bakom det som vi har kommit fram till. Och det är ju att Robert ligger begravd här uppe på Norra kyrkogården i Uddevalla. Och när man har varit vid hans grav och tar sig ner mot stan igen, så är det första man möter hyllningen till Robert på vägen in till stan. Så väggen är ju vald med omsorg och jag vill särskilt tacka fastighetsägaren som faktiskt har ställt upp den här väggen. För det är ju inte en kommunal väg utan det är ju en privat fastighetsägare som har sagt ja till det. Hej Carolina, hur känns det idag här? Ja, det känns fantastiskt att den här målningen äntligen får invigas i Uddevalla. Ja. Som det heter nu, det står Uddevalla längst upp på väggen, har du sett ja, det? Ja, jag finns där. Ja. Ja. Men jag ville fråga dig om... Kände du honom innan eller hur var det? Nej, jag kände inte Robert utan jag har fått lära känna honom i nu när jag har målat genom att läsa om honom och lyssna på hans musik och besöka hans grav och jag har pratat med ett medium som har pratat med hans vägledare i där han befinner sig nu och sådär. Ja, men det känns lite ett specialmålning, eller hur? Ja, det är väldigt speciellt att måla någons minnesmålning. Ja. Men träffade du hans mamma eller familjen? Ja, jag träffade familjen? Hans mamma här och nu har jag träffat hans dotter också. Ja, nej men tack så mycket. Tack så mycket. Ja, hej. Kan du berätta om hur känns det med målningen idag? Målningen har jag ju följt från första penseldraget. Jag går förbi här dagligen. Ja. Och den är fantastisk tycker jag. Och den växer med mer och mer med tiden tycker jag. Och sen just idag är det ju väldigt omtumlande och känslomässigt. Åker det runt i kroppen. Då blev det ett fint minne tror jag. Det är ett väldigt fint minne och jag är helt... Jag tycker det är mycket hedrande och fantastiskt utav
vad heter det, kultur- och fritidsnämnde, ja. Uddevalla kommun. Just det. Att göra en sån här fin hyllning till min son, det är ju fantastiskt. Nej, tack så mycket. Ja. Tack. Ingrid, hej. Kan du berätta lite om hur känns det med målningen här idag? Jo, jag tycker det känns ganska kul och så. Alltså det är ju kul att någon, en målning liksom, som hyllar min pappa, så det är ganska coolt. Ja, ja så. Mm. Ja, jag får hålla med. Ja, men hur känns det med dig? Alltså, det känns här? Jättefint. Det är väldigt... alltså, nästan lite... Ni sjöng också? Ja, vi sjöng också. Det känns lite surrealistiskt. Det blir... ja, det är en fantastisk, ett fantastiskt konstverk. Och att det är till Roberts minne är ju... extra roligt och att den är så centralt, man kan liksom inte missa den, är väldigt tongivande i, ja. I miljön. Det kan jag förstå. Mm. Och var det den första gången du sjunger eller? Nej, jag har sjungit denna låten faktiskt med Strängenbandet ett par gånger. Okej. Okay. Så att, ja. Det var väl först nu jag har lärt mig texten helt. Ja. Nu avtäcksskylten, förhoppningsvis, den är hårt inbunden, men där lossnade den. Ooh. Nice! De sökte tillstånd hos en fastighetsägare och sen så gick de till skivbolaget, till exempel en man, och sa vi kan måla den här väggen för er, vi vill ha så här. Hej, kan du presentera dig? Hej, Carl Kasmer heter jag. Och jag är avgående konstansvarig i Uddevalla kommun. Jag går i pension nu äntligen. Nu ska jag få göra lite andra saker. Mm. Men kan du berätta om offentlig konst idag här i Uddevalla? Ja då. Offentlig konst är någonting som vi gärna ägnar oss åt från kommunens sida. Ja. Vi vill gärna ha offentlig konst. Därför att det är, alltså offentlig konst är ju konst som är till för alla. Mm. Som finns på gatan i våra städer. Alltså, vi måste kunna närma oss konst på något annat sätt än att bara gå och köpa dyr konst och hänga på vägen hemma. Vi behöver det i våra gatumiljöer. Mm. Konst som kan få oss att tänka till lite, som kan få oss att reagera, kanske bli lite upprörd över något sådär. Eller, och man behöver ju verkligen inte tycka om all konst. Viktigast är att man ger plats för det, att det finns, att det får lov att finnas. Ja. Men är det tillåten för alla som kan måla? Är det okej? Okay? Får man gå? Ja, om du pratar om det som vi har gjort idag när vi har invigt ett graffitikonstverk så är det så att här i Uddevalla har vi sex platser, sex väggar som är tillåtna att måla på. Och vilka platser är det? Det är flera av dem är tunnlar under vägar, till exempel vid Östrabo eller vid Lelångenvägen. Mm-hmm. Men det finns också lite väggytor, till exempel vid Tennishallen eller uppe vid Dalaberg. De här platserna kan man hitta på Uddevalla kommuns hemsida. Ja. Där finns det angivet vilka platser det är. Och där får man måla vad som helst som inte är rasistiskt eller kränkande. Och kommer vi att se mer offentliga konster i Uddevalla? Oh ja. Alltså i framtiden? Ja, i Uddevalla kommun jobbar vi efter ett beslut som man tog i kommunfullmäktige för många år sedan. Som säger att vi ska ha offentlig konst och den ska finansieras genom 1% av vår totala omsättning i kommunen, alltså investeringspengen. Ja. Så att när vi bygger nytt för 100 miljoner, ja då är det 1 miljon till konst. Okej, okay. Jättebra. Ja. Tack så mycket. Okay. Hej Kerstin. Hej, hej. Hur känns det här med målningen idag? Ja, det känns fantastiskt att det äntligen blev av tycker jag. Och alltså, det blev fantastiskt mysigt och samman, alltså den här rockgrejen blev ju kanon tycker jag. Det blev så himla fint och fina tal och det är, man blev rörd faktiskt. Ja. Alltså, som jag hört, alltså, ni kämpade så mycket, så det blev
äntligen, ja. När det folket ville det. Ja, folket ville det och då blev det platsen här och fastighetsägaren var nöjd och Birgitta, Roberts mamma, var ju också jättenöjd. Hon var ju med i urvalet också till konstverket, så det var kul att det blev Carolina Falkholms målning. Eller hur? Ja, men tack! Tack så mycket!